God morgon gänget och välkommen till en vlogg IRL, eller vad heter det? Alltså idag är det måndag, den här vloggen släpps på torsdag och det är inte vilken dag som helst utan idag lanseras min Nike-kollektion. Så att vi har en massa jobb med den och allt content som ska fixas, klippas. Jag ska bland annat spela in en reel idag där jag visar upp hela kollektionen som släpps också idag då på min Instagram. Och gör mig lite snygg. Jag har börjat rulla upp håret på ett annat sätt. Så att istället för att rulla upp det så rullar jag upp det så. Vilket gör att man får volym och så kommer liksom bangsen. Jag har liksom inte frivilliga bangs utan det mitt hår går av där. Mest troligen för att jag stylar det så ofta. Men, och då får man den här lilla fina from. Och utöver det så ska jag nog kanske förbi kontoret idag och kika om det har hänt någonting. Vill jag bli varse, men jag har också en jävla massa frågor som jag fick på min Instagram sist jag hade frågestund och hann inte svara på allt, så att jag tänkte även svara på lite av de frågorna i den här vloggen. Och jag tänker att vi börjar väl med en sån fråga. En av frågorna var om jag har gjort ett kejsarsnitt och hur jag då kan ha så låga bikinitrosor. Och för er som har följt mig länge så vet ju ni att Todd, jag hade en vägg i min livmoder, vilket vi inte visste om förrän de öppnade upp mig. Men när jag blev gravid med Todd så låg han med rumpan ner när det liksom började bli dags. Och vi gjorde ett vändningsförsök, det gick inte. Vilket resulterade i ett planerat kejsarsnitt. Alltså mitt ärr blev ju jättefint. Alltså jag kommer ju ihåg dagen efter, eller inte dagen efter, men när jag liksom fick börja ta bort bandaget, att jag typ grät och var så här: gud, jag kommer aldrig kunna ha bikini igen för att det kommer vara ett fult ärr. Men alltså det syns ingenting. Alltså det är knappt ens ett ärr kvar. Och de har gjort det så lågt och så fint. Ser ni? Liksom. Där ser man ju lite att det går in. Och så går det så. Det är alltså, vad kan det vara, 10 centimeter. Vilket gör att har jag lägre trosor än så, då visar ju snippan. Så att på så sätt så tycker jag att för kejsarsnittet var ju som värst, tyckte jag verkligen typ 2 månader. Alltså från kejsarsnittet till 2 månader efter. För då magen var stor. Alltså det här ärret gjorde ont. Det gick inte att hosta, det gick inte att gå. Alltså i slutändan nu, det är inte så att jag ens tänker på mitt kejsarsnitt. Jag gissar att det är olika för alla beroende på vad du får. Alltså om det är ett urakut kejsarsnitt eller vad som helst. För då är ju liksom inte du prioritet. Men det här var ju liksom, kom in 7 på morgonen till Danderyds sjukhus eller BB Stockholm. Så snittar vi upp dig och sen åker du härifrån med barn. Så att det var ju liksom inget dramatiskt så. Ja, ska dricka lite kaffe. Sätta igång. Och jag har ju dessutom, vill jag säga, jag var ju fotade den här Nike-kollektionen i Florens. Och nej, vi var inte i Florens, vart var vi? I Lissabon, alltså vad är det? Gud. Men vi var i Lissabon, otrolig stad, vill verkligen dit igen. Eller Portugal generellt. Och då fick jag ju med mig lite plagg hem men inte allt. Och jag vill säga att jag inte, idag är det ju då måndag. Jag har alltså inte kunnat typ bära kollektionen förutom det jag haft hemma. Jag har liksom inte kunnat få känna mer på den. Så att jag är så peppad för att öppna det här stora paketet med hela min kollektion. Och ni ska såklart få se. Okej hörni, here it is. Hallå. Gud hörni, var börjar vi någonstans? Gud, jag är så taggad på att styla allt det här. Oj, fin. Alltså, otrolig. Den är så tung och lyxig också. Otrolig. Älskar det. Vi har ju lite återkommande plagg som exempelvis den här tröjan som var med i min förra höstkollektion. Den släpptes i då blå och krämvit. Och nu släppte jag den även i grön. Alltså grön kommer ju då verkligen vara höstens färg. Jag har sett alla så här high-end-märken göra gröna snygga. Och sen har ni den här. Alltså när kommer jag bo i hösten, är så fucking snygg. Perfekt höstjacka. Och det här ser inte allt så mycket värre när den bara hänger så här. Men det är alltså en topp med en scarf. Men det går även att ha en som klänning. Ni kommer inte tro på mig. För att den ser så kort ut, men det går. En till lång nitt. Ett stycke kjol.
Och så här kan det se ut när man sitter och försöker sätta ihop looks. Jag vill också styla upp lite nya sätt som jag inte gjorde under själva plåtningen. Och sånt tar ju tid. En look kan ta 1 timme. Tänk då typ 10 look. Det är 10 timmar. Så vi har lite att göra. I kaoset, alltså vi har möblerat om exakt hela mitt kök. Bytt tavlor och allting. Men jag ska visa er en look. Och då är det alltså blusen. Den kommer i 2 olika färger. Även en som är alltså så här taupe. Så trevlig, så stor, lång sjal. Där sitter du. Ja. Stora fluffiga armar. Finns jag. Ja. Den här väskan är också min. Alltså det är så fin färg. Och då med de här byxorna. Det är liksom imitation mocka i den här gröna färgen. Jag sa ju att grönt skulle vara the it. Alltså de här sitter så snyggt också. Med ett par pumps. Och så här ser jag. Alltså, nej, jag älskar den här looken. Förlåt. Okej, så nästa look vi har, det är alltså då samma topp fast i en otrolig toppfärg. Alltså den här är också så skön och så mjuk. Och ett par då långa silkesbyxor. Det är snyggt, du kan liksom gå och ta en av i det här. Men det är som att du går omkring i pyjamas. Och alltså, we love that. Så är det lite snörning på byxorna. Jag kan också skriva in i vloggen alla storlekar jag har. Så att ni vet det. Nästa ut så har vi, alltså det här är nog också en favoritpiece. Det är just för att den bara går att använda till så mycket ställen. Alltså det går att ha den till ett par jeans som en tröja. Det går att ha den som, vet du det, klänning. Du kan ställa den med bälte. Alltså bara det här och typ en stor kappa över i höst kommer vara så jävla snyggt, jag ska visa er. Alltså jag älskar ju den. Den är så smickrande att den är liksom tight här. Går ut så. Hänger ner lite, stora armar. Och om jag ställer med jeans så liksom tuckar jag bara in det här under jeansen. Och så har jag liksom en snygg flowy topp. Den är liksom verkligen chokladbrun. Det här kostymsättet har ni nog redan sett på min naked post. Men alltså det är, bältet ingår ju inte. Men det är ett par skitsnygga kostymshorts. Så det är liksom minishorts, men ni vet sådana här minishorts som ändå inte visar rumpan. Eller i alla fall inte min stjärt. Så det känns verkligen som jag kan ha den. Men till det då en jättesnygg så här figursydd chokladbrun kavaj. Som också är lite längre. Vilket gör att liksom man bara anar shortsen under. Nej, men alltså jag älskar den här. Det är så mycket. Jag känner mig typ lite som Hailey Bieber här. Jag vet inte varför, men det känns så här road. Det känns business, men ändå liksom kaxig business tjej. Älskar det. En till liten piece är ju den här tjocktröjan. Alltså otroligt perfekt längd. Nu har jag ställt med ett par shorts, men så mysigt bara så här. Casual Friday till kontoret. Den kommer även i den här otroliga blå färgen som jag visade. Som jag faktiskt bodde i på landet. När det var en av de grejerna jag fick med mig hem. Men alltså så fin. Alltså funkar till allt. Älskar den här färgpaletten kollektionen är i. Den är verkligen så här jordig och trevlig. Med ett undantag, och det ska jag visa. Det är den här känns lite så här Köpenhamn för mig. Och det var därför jag verkligen, alltså jag vill göra någonting randigt, för jag är besatt av randigt. Men samtidigt så vill jag göra någonting lite höstigare randigare. Och då blev det den här koftan. Alltså jag kan visa den på. Alltså hur fin. Det är också när man bara så här behöver en kofta men vill ha någonting lite roligare. Den är alltså stickningen i allt. Den är mysig, den är fin, den är höstig. Och så vill jag säga, det här kommer jag nog styla. Den här med ett par ljusa jeans och de här bootsen. Visade jag dem? De här är ju också från min kollektion. De är skitsnygga och de går ju liksom då ihop med, ni vet ju att jag älskar färgmatchningar. Och de går liksom ihop med det bruna i. Så att liksom den här jeans och de bootsen. Och du har en riktigt snygg, alltså ta ett par också, vänta, sån här halvtransparenta solglasögon. Så känner du dig som liksom så, vet du det, trendig var ordet jag letade efter. Och så har vi då den långa koftan i en annan färg. Alltså jättesnyggt att matcha också bara med ett vitt linne eller så. Om jag vill göra den lite höstigare. Och då körde jag det här och ett bälte i det och liksom vinröda klackar. Nu hörni ska vi ta tag i
Kaoset. Jag längtar inte till att få in det här i min garderob för att den är knökfull. Men hur peppade är vi inte på en ny kollektion som har släppts idag, så in och shoppa. Jag hoppas att ni får tag i det ni gillar. Mina favoriter från kollektionen då är ju absolut gröna skinnjackan, gröna klackskorna, gud vad svårt, kostymsättet, mocka skorna, men även mocka sättet. Alltså allt. Långa koftorna, helvete. Alltså det är key piece i höst. Det är många som undrar hur gammal jag är. Jag är 32, har ni missat det liksom? Eller förlåt, det är lätt, men jag tänkte att ni vet väl hur gammal jag är. Om jag ska ha fler barn, alltså just nu nej, men man ska aldrig säga aldrig. Och det är klart att det är liksom, alltså med tanke på att jag älskar att föda och älskar barn, så hade jag velat det. Men sen är det så här, jag kan inte dela på mig. Och jag, alltså blir inte jag snuskigt rik och liksom kan outsourca allt. Så jag bara kan liksom umgås med mina barn och jobba med det, bara det jag tycker är kul. Och inte göra någonting annat. Då kanske det är dags för att göra det. Min bästa foundation, och det är Dior's Forever Hydra Nude Foundation. Och jag har även deras Hydra då concealer. Den är otrolig, jag har det i ansiktet idag. Hur nattar vi Ted? Alltså, Ted har varit en liten periodare. Det är liksom vissa tider i hans liv som han typ har sovit hela nätter i sin säng. Nu när vi blev sjuka, när vi kom hem från landet, så är han i en fas att han behöver ha vatten på natten. Så att jag fyller en vattenflaska, alltså han får lite vatten när han nattas. Och sen så snuttar han på den under natten, typ en hel flaska. Han sover med oss då, så att vi nattar honom. Jag lägger mig bara med honom. Han är peppad behöver ta i trä. Så lätt att natta, alltså det tar legit 5-10 minuter. Och man liksom bara sätter på en sång. Vem kan segla förutan vind lyssnar vi faktiskt på. Och sen somnar han efter typ, den har gått 2 gånger. Och då sätter jag på Humlan Joy och så sover han till det. Men jag tänkte nu, Buster ska iväg imorgon. Och då tänkte jag försöka få in i honom att, i Ted alltså, att han ska sova i egen säng. Och att han inte ska dricka vatten på nätterna. För att jag märker ändå att jag är tröttare nu. Alltså när han, även om det är bara ett uppvak, så blir det ändå att så här, jag går upp, fyller den. Då vaknar jag till, då går jag ner och dricker. Och sen kissar jag och så har jag haft ett uppvak. Och så tar det typ en kvart för mig att komma in till ro. Och Todd och Tintin sover ju så bra nu. De nattar typ sig själva, höll jag på att säga. Men de är så stora. Vi nattar dem runt 20-30. Och då sover de typ till 07-07:30. Tintin sover alltså till 9:30. Jag fick väcka henne. Vi tar lite mer frågor så här, för nu håller jag på att sätta sig ihjäl. Plus att jag är vrålhungrig. Nu ska jag sätta mig och gå igenom mörkret. Men först lunch. Och jag tror att det faktiskt blir kall kyckling med kall potatis. Det är resterna från gårdagens middag när David och Tulle var här. Och Alice vill inte äggröra. Och då orkar inte jag diska en kastrull bara för att jag ska äta ägg. Jag kan inte värma mat. Men du får göra som du vill. Det är gott med kall mat tycker jag. Alltså lyxigare än så här blir det inte. Kall mat med curry lime dressing. Det finns lite tillagade köttbullar här om du vill. Inte mamma Skans. Det är jättebra, men det är ju kontrasterna i livet som räknas. Så ena dagen står man och försöker köpa sig in på Hells för att festa med Drake för 300 000. Och andra dagen sitter man här och äter rester. Så att det ska man ha. Vad är man för vilda? Jag orkar inte skära. Nu har jag suttit och redigerat reel hur länge som helst, men vi har ett resultat. Jag har också fått ett bud av Louis Vuitton. Alltså hallå. Knackade på dörren sådär. Och alltså nu när jag öppnar det. Oh my god. Jag har redan testat en grej. Jag ville bara göra en unboxing för er också. Men jag kunde ju givetvis inte vänta på att hämta kameran och så. Men alltså kolla på, alltså förlåt, men att jag bara kan ha en sån här hemma i min garderob. Och alltså det här, jag testade precis den här ögonskuggan. Den ljusare tog jag bara nu. Och den gav sånt fint skimmer. Och sen har jag, tror jag, var det den här? Ja. Jag vet inte vilken läppfärg det är, det måste jag ta reda på. Men den här färgen
Det är den jag har på läpparna nu. Det kändes också så återfuktande. Alltså love it. Så merci beaucoup. Jag hatar ju inte heller snyggt smink. Och här hade vi en så fräsch vit. Alltså kolla på den här. Goals. Ibland jag var sjuk på mig själv. Nu ska jag tydligen snart åka hem till min pojkvän. För att han då har köpt en till bil. Och det är liksom också inte en rolig bil. Utan det är någon skruttbil. Som är alla välgörenhets... Jag vet inte vad. Men han kanske tänker att det är till barnen när de ska börja övningsköra. I don't know. Så att nu drar vi. Så hörni, Buster tog fortfarande och höll på med bilen och ägaren när jag kom. Så att jag plockade bara upp min bil och drog. Och nu ska jag möta upp mamma. Hon ska följa med och plocka upp barnen. Alltså favorittiden på dygnet måste jag säga. Alltså de är så intensiva och så jobbiga ibland. Men det finns fan, alltså barn är enda sättet att lindra ångest och stress. Det är alltid att säga. Sen kan ju de orsaka jättemycket stress, alltså 100%. Men det är liksom, den stressen går ju ändå att ta på. Men stressen de tar bort, den går liksom inte att ta på. Du vet inte varför du är stressad eller du vet inte varför du mår dåligt. Du vet bara att du mår bra när du är med dem. Nu har jag hämtat morsan här, så nu ska vi med. Och Todd blev ringd på playdate. Jag har ju aldrig mag att säga nej, så mamma blev lite besviken. Hon ville träffa alla. Jag har inte sett honom på en månad. En månad har hon inte träffat barnbarnen på. Men jag har inte mag att säga nej. Du vet när någon också står där med en barn och man hör att så här, snälla. Och man bara ja. Den har gått 5 kilometer för att få träffa allihop. Ja, men nu får du ta med en andra barn. Du ska se hur mitt sovrum ser ut. Jag har bytt om 28 gånger idag. Så att spelat in en Det här var snyggt också. Ja, det här är min kollektion. Hej älskling, hej. Jag vill stanna finen. Nej. Du är så gullig, kan du inte visa din outfit och din frisyr istället? Här får du se, backa där. Mamma och pappa gått. Vad tappar vi? Tintin åkte iväg och handlade någonting med Buster och en köttbulle. Och jag sitter nu och försöker mata till det sista. Det tar ju en stund att äta upp allt, eller hur? Ska hjälpa? Så. Och... Men vi getting there. I början så sitter han ju lugnt för då är ju Tintin med. Men sen efter en stund tröttnar hon, vilket man förstår. Och då får vi sätta ibland på lite Bolibompa, lite Cars. Cars, gillar du? Jag har också bytt om till träningskläder. För jag tänkte köra första träningspasset sen torsdags. Så det är inte så långt. Fredag, lördag, söndag. 3 dagar. Drack ju lite väl mycket i torsdags. Det kan hända den bästa, absolut. Men därför har jag inte tränat. Jag hade sån ångest av att bara liksom vara så effektiv som möjligt när jag väl liksom mådde bra igen. Så att då var det liksom storstad i hela hemmet och det var rensa och det var åka till Leos lekland och allt sånt där. Så att då kompenserade jag på så istället. Så idag ska vi ut och svettas ut all ångest jag haft och det ska bli så trevligt. Jag har beställt hem lite nya träningskläder från Casall. Jag älskade den här. Och jag har redan fått fläck. Ja. Jag älskade den här färgen. Så vi ska springa i 4 kilometer, 18 minuter och sen lite mage på det. Alltså nu är klockan redan 8:30 och jag ska ut och springa nu. Det var så otäckt, jag ville verkligen ha en tidig löprunda men tog sån tid för Buster och Tintin och sen kom Todd hem från playdate och Ted var svårnattad. Så nu kommer jag ju vara tillbaka typ 29 och sen ska jag duscha allting så det blir middag 9:30 och sen ska vi podda. Gud, alltså det är där, vet du vad, ibland hatar jag måndagar och det är just för att när man har så mycket inpräntat. Vi har ju bytt poddar jag och Buster nu så vi kommer podda faktiskt på fredagar istället. För det känns så mycket bättre än liksom första dagen på veckan ska vara otrolig. Jag ska bara ha ett löppass framför mig nu och inget mer med det. Men nu har man så mycket mer. Alltså jag vill bara kolla på morden i midsommar eller så morden i Sandhamn och äta. Men nu springer vi. Och lyssnar givetvis på K-pop.
Så hörni, färdigsprungna. Det kommer inte bli någon magpass för mig idag, för jag känner redan att jag är så tung i kroppen. Jag orkar helt enkelt inte. Nu vill jag liksom bara duscha och slå mig ner i soffan. Men jag är så nöjd, eller stolt snarare, att jag tog mig ut. För det är ofta så här, för mig sätter måndag resten av veckan. Som inte jag tränar på måndag, jag är ju så konstig som person. Då är jag så här, ja men då behöver jag inte träna resten av veckan. Så det är typ måndagen som sätter hur hela min vecka ska vara. Och det är ju fruktansvärt när det är så att en måndag skiter sig. För då är ju mitt mindset att resten av veckan skiter sig. Och sen blir det ju inte så såklart, men det känns så på den måndagen. Men den här måndagen har känts otroligt bra. Alltså jag har fått så mycket jobb gjort. Jag har redan ett mail. Nu har jag bara lite kvitton och admin och fakturor kvar för imorgon. Men sen är jag liksom klar och kan sitta med lite roligare grejer. Som typ lite andra framtida grejer som händer. Men det var väldigt suspekt. Jag älskar ändå att komma hem till oss just nu. Vi har fått det så fint. Buster som sätter belysning överallt. Just where he was needed, gleaming black as night, cloistered in injustice, dead in the eye of time. Nobody is losing, faces merchant change, but your face remains the same. Swallows will be here by dawn. When we're finally sober, they'll be gone. Så hörni, nyduschad, nysprungen och nu blir det indiskt. Du sitter också lite som en... Men jag försökte bara, jag visste inte hur mycket. Skila dig. Nu blir det indiskt och morden i... Ja, vad heter det? Sandhamn. Så skönt hörni, vi bestämde oss för att inte podda idag. Vi poddar imorgon istället. Jag fick sån spänningsöververk så att nu har jag skrivit på min kalender att jag ska ta graviditetstest och boka synundersökning. Jag vet att jag har dålig syn, men jag vet inte riktigt. Alltså antingen så har den spårat ut totalt. För jag har ju aldrig typ använt glasögon eller linser. Men, eller så är jag gravid, men det tror jag inte. Men jag tycker mina bilder så jag har ingen mens. Jag glömde ju bort att vi har lite fler frågor att svara på. Och en av alla frågor var då vart jag opererade mig, mina bröst alltså, och vilken läkare. Och jag har fått en fråga så många gånger nu. Så jag kommer svara på den igen, men jag svarar på den så många gånger. Men det var på Victoria-kliniken och det var Dr. Charles. Och om jag hade gjort det igen alla dagar i veckan. Alltså han lyssnade verkligen på vad jag ville ha. Och det, alltså jag har ju varit tidigare på bröstkonstellationer. Och då har jag inte känt samma så här. Jag har inte känt samma att så här, utan alla har alltid sagt så här, men jag tror att du ska göra större för du kommer ångra dig eller lalala. Jag är så nöjd. Hur stor säng har ni? Det är väl en relevant fråga som vi har 3 barn, men vi har en 2,20 säng. Eller 2,10 tror jag från Carpe Diem, och den är otrolig. Typ den enda sängen jag faktiskt inte får ont i ryggen av. Hur gör du för att alltid orka med familjelivet och småbarnsåren? Och alltså helt ärligt, you just do it. Det är väl lite av mitt motto. Buster tycker ju att jag är maskin. Han brukar säga det att så här, mina känslor kommer liksom absolut sist. Medan alla to-dos kommer liksom före. Men så att jag skulle säga att man orkar bara. Man har typ ingen val.
ibland är det tuffare. Vissa dagar är det väldigt mycket tuffare och andra dagar är det bara en fröjd. Så att det finns nog inget liksom ärligt svar på den frågan. Men som tur är jag ju relativt morgonpigg person och jag blir också triggad, eller vet du det? Positivt genom att liksom, ju mer jag saker jag gör desto liksom, bättre känner jag mig, desto mer vill jag göra. Det är ju samma sak som jag diskuterade med Alice och Nicky idag, att jag på något sätt gillar att läsa skvaller om mig, alltså så här elakt skvaller, för att jag blir typ bara ännu mer motiverad då. Så att de dagar jag typ behöver bli motiverad kan jag ibland gå in på typ bloggbevaknings kommentarsfält och bara läsa vad som står om mig, och så blir jag så taggad. När ska Njut börja sända till Norge? Det är en bra fråga, men väldigt, väldigt snart hoppas jag. Vi har by the way, på tal om Njut, en väldigt trevlig, efterlängtad lansering snart. Som vi jobbar för fullt med även den här veckan. Man bara, det är därför jag också är helt slut. Så att håll i hatten. Gud, det är så mycket kul som händer nu. Det är väldigt mycket frågor om min vikt och träning generellt. Och vad jag äter och hur jag håller mig fit. Men jag skulle säga att, alltså helt ärligt, balans. Jag älskar att träna. Jag älskar att äta nyttigt. Jag älskar också att äta onyttigt. Det är liksom det. Hitta en balans som funkar för dig. Jag äter relativt nyttigt vardagar. Mindre nyttigt på helger. Träna vardagar. Träna inte på helger. Ni känner ju mig. Jag är ju allt eller inget. Så att vardagar är det oftast allt. Och sen på helger är det inget. Och det funkar så jävla bra för mig. Och jag är så glad att jag har hittat liksom, att jag tycker att det är kul att röra på mig. Att jag känner att min kropp behöver det. Samtidigt som jag ska bli mycket bättre dock. För jag tror också att min huvudvärk och allt har lite med näringsbrister och allting. Jag hade velat åka och lämna in mig på en sån här full body scan och bara känna av exakt vad som fattas. Men jag ska börja med mina vitaminer igen och mina gröna juicer imorgon. Som jag sagt i en veckas tid nu, men det ska jag börja med. Vad bråkar du och Buster oftast om? Gud vad svårt. Alltså oftast så bråkar vi om att det blir en miss i kommunikationen. Alltså så här, jag har uppfattat en sak och han har uppfattat en annan. Vilket jag tror är rätt vanligt. Något annat vi bråkar om är ju att jag ibland tycker att han är rätt dålig på kommunikation. Att han liksom inte hör av sig eller meddelar om någonting och liksom tar längre tid eller någonting sånt. Utan ja, men bara helt enkelt bara så. Jag finns inte just då, där och då när han är i sitt tunnelseende. Men jag skulle säga att de flesta av våra bråk faktiskt, alltså det är hemskt att säga det, men är på grund av barnen. Jag skulle inte säga så här på grund av barnen, men att det är liksom någonting sånt inblandat. Att så här sömnbrist, vabbning, alltså sådana grejer. Liksom man är stressad, man är trött. Det var länge sedan vi hade en sån här full-on. Det var nog i början på roadtrip som det var en sån här full-on som vi behöver typ också lite då. Jag älskar sådana bråk by the way. Det är bara så skönt att skita ur sig allt. Och liksom gå igenom allt. Och sen släpper man det och så är man kär någonsin. Jag tror faktiskt att det är det jag orkar med idag. Men det är så kul att vara tillbaka. Jag har verkligen saknat det. Jag har saknat att prata. Jag har saknat att vlogga. Och det var så skönt att få en liten paus. Alltså jag vet att det inte känns så för er som att ni fick 2 vloggar från mig förra veckan. Men de är ändå inspelade liksom för länge sedan, känns de för mig. Så det är kul att vara back IRL. Ha en fantastisk vecka. Så ses vi nästa torsdag igen. Då kanske vi får lite kontorsrenovering. Nu sa ju Buster till mig dock att ni bara slutar prata nu. Men nu sa Buster till mig att han bara, jag kan kika in och kolla till renoveringen. Så att det verkligen blir en överraskning för dig när den är klar. Och jag var så här, gud det är typ kanske ingen dum idé. Men då måste jag kanske åka dit imorgon och ta lite förebilder och sånt så jag verkligen kommer ihåg hur det ser ut. Men okej, nu ska jag sluta babbla. Puss och kram.